Ja, men hörni, idag ska vi lära oss från the one and only RAINBOLT hur man spelar Geoguessr. Ni vet ju, han killen som kan exakt allting om Geoguessr. Skulle till och med kunna säga att han är bättre på Geoguessr än mig. Hur är det möjligt? Så helt enkelt ska vi få lära oss lite mer om hur man spelar Geoguessr från the one and only RAINBOLT. Och jag tänker att vi helt enkelt hoppar in i videon. Jag är så jävla taggad på det här. Where players guess where they are on a Google map based on one screenshot. Yeah, competitive Google Maps is the way I like to. Fan, de har redan sagt fel. Det är ju inte en screenshot man får. Man får ju gå runt i världen. Vad är det för skit? De har inte gjort research. Det är okej, Wired. It's okay. Vi fortsätter. There's an eastern road in North Macedonia where there's dead flies on the camera. To find out how he guesses countries in 0.1 seconds. Oh my god. Okej, jag har en liten fråga här. Varför har inte jag blivit kontaktad? Eller jag kanske har det. Det är bara jag som är liksom otroligt dålig på att hitta. Men har ni inte sett mina 0.1 second TikToks? Alltså, what? Hur fan ska man hinna? Okej, de körde på höger sida. Men vad fan? Hur ska man hinna med det här? Okej, höger sida. Jag älskar att jag går på att de kör på höger sida. Som att det ska liksom hjälpa. Charlotte. Okej, det var Brasilien, obviously. De har ju fått flera miljoner vis. Nej, det har de inte. När jag har spelat 0.1 seconds, vilket jag funderar på att göra igen för att det var jävligt kul, då har jag ju faktiskt inte fått positionen. Men han fuskar. Det är det han gör. Nej, jag skojar. Den har fått ett nytt namn via TikTok. Den heter nu Anita, en utav de där. Jag vet inte, jag gjorde någon video häromdagen där jag frågade om ni kunde ge min kaktus ett namn. Och Anita blev namnet. Ja, det var det jag skulle säga om det. Vi fortsätter. Honestly, I dedicated any ounce of free time in the past 13 months to Google Maps and learning countries. So, here we are. Fan, vilken nörd. Jag har ju ett problem också, tydligen. Vänta, nej, vad är det här? Finns det en drive? So, we put them to the test. Immediately we're going to be in Latin America. We have short plates. We have white on the bottom. If I could see the crop. Okej, vi har den här bilden. Och nu ska jag gissa då var vi är i världen. Okej, first of all ska jag prata som honom. This is England. Nej, jag ska. Det här är inte alls England. Okej, jag ska säga att det här är... Nu ska jag inte zooma in heller. Okej. Ska vi drar upp en karta, tycker jag. Här har vi då Geoguessr-kartan. Jag slängde upp den. Jag tror att vi är... Okej, det är fan lite klurigt alltså. Det känns som att vi är längre ner. Vi är ändå nära skogen. Det är liksom grönt. Because of the trees, I'm gonna say Florida. Fan, jag vet. Jag säger typ här. Här är vi. Där är vi. Jag kommer lägga in den där. Alltså nu, det här är ju helt fel. Here, it would maybe be more helpful. But I do think with the white painted pole bottoms in Spanish with short plates, I would probably guess Guatemala, assuming you cut off the car. I like to call these guesses vibe guesses more than anything because it is just so intuition based. So that's using things like road line recognition, vegetation, how tropical it looks, what the road is made out of, what concrete, is it using asphalt, how is the road quality. Var det Guatemala eller? Ja, då sa det. Men jag tänker att det lät så här bididing, så att det kanske var det. Då hade jag helt fel. Ja. Now let's look at some tips and tricks for Geoguessr. Okej. First thing I always... Det är nu vi kommer till the nitty-gritty här. Det är nu jag kommer lära mig massa skit. Bollards. Learning what side the road countries drive on is extremely important. There's a couple of things that we're looking for on utility poles, telephone poles. You're looking at what it's made of, the design, if there's stickers on it, or different types of markings on the poles. Because all these different things together are very helpful in going into an educated guess. Jag tycker att det finns en gräns här. Jag tror aldrig att jag kommer börja lära mig så här pelare och så här stångar. Det känns lite... Speciellt eftersom jag bara spelar Sverige. Så det hjälper ju faktiskt inte så mycket. Okej, vi fortsätter bara kolla. There's holy poles, there's A-frame poles, there's hook poles, and then from there you have like, okay, this is wooden, this is concrete. 95% of the poles that are concrete in Australia are in Victoria. So if I see a concrete pole, I know I'm going to be Victoria. If I see a black sticker driving left with looking very tropical, it's going to be mainland Malaysia. Or a blue sticker is in France on their telephone poles, and ladder poles are in Spain, Portugal, France. Bollards are pretty much just road markings in different countries. Every country, for the most part, has a distinct bollard. So pretty much if you see one bollard, you know you're going to be in that country. Oj, vänta. Det där är väl ändå svenska? Så där ser hon fan ut i Sverige.
Så hur visste han att det var Germany? Jag försöker fatta. Här är det dock det är kanske en död fluga där, precis vid min kamera. Är det en död fluga? Eastern Road, North Macedonia, where there's dead flies on the camera. Ska man veta det, eller? Att det är en död fluga? Jag fan en fråga. Märker de inte att det är döda flugor på kameran? De kör liksom hela, vad det nu var, Indonesien, och så bara, fan, vi hade ju en död fluga på hela den enda kameran vi körde med hade en död fluga på kameran. Ja, whatever. Okej, vi fortsätter. There's a website called geohints.com too that has like all the ballers listed out. It's like extremely helpful. Vänta. Det här är intressant. Geohints.com. Vad är det här? Nej, vad sjukt. Det här måste vi... Oh my god. Det här måste vi göra en video på. Det vore så jävla roligt att göra en video bara genom att fuska. Kolla vad sjukt. Det finns så mycket info. Alltså typ så här, man kör en... Alltså det här! Rifts! What the fuck? Det här är någon sån här magisk jävla... Den här Rain Man. Han kanske inte är så dum. Jag brukar ju inte fuska. Så att man inte börjar tro att jag liksom gör det här på varje video. Jag vet inte. Okej, vi fortsätter kolla på... Han heter inte Rain Man. Sa jag det förut? Jag kanske sa Rain Man. Jag tror han heter RAINBOLT. It's like Denmark has a yellow top, or you can go into more region guessing based off like Canada. Kommer han prata om Sverige? Det är det enda jag undrar. Finns det någonting i Sverige som är väldigt significant? License plates are extremely helpful as well. It's worth mentioning. Det här har jag lärt mig i alla fall. England, gula där bak, inte där fram. 2 blåa grejer på italienska. Jag höll på att säga tyska, det hade varit pinsamt. Ja, det är det. Och sen EU, just det, då är det en blå. Och sen står det oftast typ så här: CY, då är det Cypern. SV, då är det Sverige. GB, då är det England. Nu har ni hört hela min sommar. Jag har gått igenom alla platser jag har varit i sommar. Okej, vi fortsätter. Where if it's yellow front and back, it's going to be Netherlands or Luxembourg. Ooh. If it's yellow just back, it's going to be the UK or sometimes France. Even the length of a license plate is a clue. Mexico has short, colorful plates, where Ecuador has short and long plates. And then there's Brazil that only has long plates. Sometimes it's the shape of the sign. The Hokkaido arrow sign, where it's pointing at the road line. It's only really found in where it snows really heavily in Japan, which is... Det är också ganska sjukt. Alltså förlåt, men det är mycket jag lär mig här. North Kyrgyzstan and South Kyrgyzstan were covered by different people, to where one in the south was shorter, so the reflection of the camera on the mirror was at a different angle, so you would learn what percentage of the road you could see on the mirror, so you could tell you're in South Kyrgyzstan versus North. Okay, round 1 here, we have light gray soil, very arid climate. I'm gonna go North Botswana here. Slightly more east, but it was North Bots. And once you have all that information... Jag vill verkligen prata så här. Fatta om jag bara, North Bots. Definitely South Sweden. So when you're pinpointing, you're looking at things. The first thing always when you're pinpointing is to look down at the road and see what direction the road is going. So you can get the exact angle that the road is, and then you can use that to reference the road angle on the map. So I need to find something that lines up with a this angle with a curve going west. Obviously, using signage is super helpful. You know, if there's obviously a town name or a street name or a highway number, you're going to use that to pinpoint the roads from there. Det här är Danmark. Det är Danmark. Kan någon skriva i kommentaren om jag har rätt? Some countries are a lot easier and have a lot easier numbering than others. Sverige. Like for example, Denmark is a very easy to pinpoint because every road in Denmark is like labeled everywhere. It's like one of the easiest pinpointable countries because there's just road numbers and towns everywhere. Sverige då? Now, let's see how Trevor guesses in 0.1 seconds. It's Sweden. So Sweden here is a very easy guess to most pro players, mainly because really where you only get those short white dashed key outer lines is Estonia and Sweden. But vi har någonting som är speciellt. Korta linjer på vägen. Okej. Äntligen, fast Estonia har också, men vi låtsas som ingenting. De är ändå neighbors. Så. I'm still getting things wrong. I'm still getting regions wrong. So there's more to learn. Right now I'm learning Australia just because I want to be more precise at learning Australia. And then eventually I'll probably go to Russia. I would say after Russia is Turkey. I really want to get better at Turkey. Alltså, så här. Det är ändå liksom... Det är ju som att man spelar liksom. Okej, det här är väldigt kontroversiellt att jag säger så här. Men det är ju som att man spelar Call of Duty eller vad som helst. Man har ju liksom en hobby när man spelar Geoguessr. Så att han har ju tagit Geoguessr till ett extremt. Jag är ju absolut inte på den nivån. Jag har ju en anledning till att jag spelar så mycket Geoguessr. Och det är ju för att, för det första, det är ju väldigt kul att spela, absolut. Men för det andra så har jag alltid haft det här målet att typ så här lära mig mer om Sverige. Det är därför mycket har varit Sverige-baserat. Alltså ni har ju sett, 95% har ju varit Sverige
Plus att ni verkar tycka att när jag spelar i olika städer är det roligaste jag gör på kanalen. Så då har jag fortsatt med det. Plus att det är ju liksom kul, såklart. Annars hade jag inte gjort det. Så det är därför jag har spelat. Och då har jag ju inte spelat hela världen, så att jag har inte behövt lära mig alla de här grejerna. Ja, det var typ det jag skulle säga. Så att jag har egentligen aldrig behövt det här, men jag kan tänka mig att det är väldigt roligt. Jag vill typ göra en video av det här, bara för att det är nog ganska kul. That's the best part about this game is, as much as the best player in the world is at this game, he has so much to learn, especially as Google updates coverage, we get more countries. Recently, India got released, which we've never had India coverage before, so now we have to learn India. I love nothing more than the Geoguessr community. We're all just a bunch of nerds that sit in Discord and search through locations and find different commonalities in countries and play together and compete together. There's probably 500 of us competing at a high level that's growing every day. We've done this forever, for years. Jag är då en del av de här 500. Jag har inte sagt det tidigare, men jag är ju ett Geoguessr Pro, så att jag är med. Jag är ju verifierad i och för sig. Wow! Jag har lärt mig mycket av den här videon. Det känns som att jag och RAINBOLT är så här. Jag tänker att jag ska göra fler sådana här videos där jag gör så här 1 sekund, 0,1 sekunder. De är väldigt omöjliga. Han klarar av det, men inte jag. Men det är ändå väldigt roligt att så här testa sig lite mer. Men där har vi det. Tack för att ni har sett den här videon. Jag hoppas ni gillar den. Om ni gjorde det, likea, kommentera, prenumerera och bli medlem. Jävla mycket grejer. Jag borde typ ta bort det. Det blev många grejer. Ha det så bra, så ses vi i nästa video. Hej då!